kommer från fel del av gården, från andra sidan spåret. Jag växte upp med zigenare och romer som spelade handklaver och ville spå mig, medan min farsa tömde en flaska Explorer. Lärde mig lira gitarr och Romakonen, Django's kvintett spelade ut grammofonen. Med second hand kavajer i garderoben och brassband live varenda kväll i trädgården. Det låg bra men sen kom problemen. Träffade tidigt i klaveret och skattesedel, menar skyldigheter, rättigheter, myndigheter, sannolikheten är lite närmare förmedlingen med man kanske borde byta namn eller sälja sin husvagn eller knacka ut sin guldtand. Men någon gång måste fördomen hinna sig kapp. Du kan kalla mig utanför för att jag inte gjorde som de andra gjorde, men de gjorde som de gjorde förr. Ursäkta om jag stör, jag som stör. Du säger det är jag som stör.